varför social media? Ja, först ska man börja titta tillbaka i tiden, och för 5 år sedan så fanns ju inte social media i vår begreppsvärld överhuvudtaget. Numera verkar det vara på allas läppar. Mediaprofessorn analyserar och diskuterar. Politiker fightar stenhårt för att nå ut på olika typer av social mediekanal. Slåss om väljarna. Företagen funderar mer och mer på varför man har gått in på social media och på vilket sätt man kan lyckas på det. Hur fungerar det i vardagen? Är det så fantastiskt som förespråkarna säger? Nej, tyvärr så är det väl så att många gånger så har man missat att tänka efter innan. Man bör ställa några enkla frågor på hur det ska fungera och varför man ska använda social media. De frågorna man bör ställa, det är ju varför, vad, hur, när och framförallt på vilket sätt man ska göra det. Det finns ju många skäl till att man går in på den sociala mediearenan, men kanske man behöver tänka efter ganska ofta innan man gör det. Men varför har det blivit så här? Jag tror att man har inte använt sig av social media på det sättet som social media fungerar, det vill säga på användarens villkor. Man använder samma typ av tekniker som man gjorde i den så kallade analoga världen. Man vänder sig inte till någon användare utan man pratar bara med dem. Det vill säga att den som då är berörd får inte vara delaktig. Vad kan man då göra som minskar risken för att det går fel? Som jag sa förut så tror jag det är viktigt att man tänker efter. Man funderar på vilka behov företaget eller organisationen har. Vad vill jag uppnå med den här typen av aktivitet? Och hur ska den komplettera med nuvarande Facebook eller den nuvarande kommunikationskanalen där Facebook, Twitter eller något annat kan komma in? Finns det någon svensk litteratur inom detta nya område? Ja, vi har nu fått 3 nya böcker publicerade på svenska. Var för sig behandlar de olika områden inom social media. Jag tycker man ska läsa de 3 böckerna och ta vara på den informationen som finns och på det sättet kunna anpassa sig till den verkligheten. Använda dem som idégenerator eller som uppslagsverk. Vad är det viktigt att tänka på i första hand? Ja, det första man bör utgå ifrån det är sitt eget behov. Hur ser organisationen ut? Hur ser företaget ut? Vad är det jag vill uppnå med social media? Vilka användare finns på arenan? Och på det sättet lära känna sina kunder ännu bättre. Jag tror det är grundförutsättningen.